Chestnuts roasting on an open fire, Jack Frost nipping at your nose. Varmt välkomna hem till mig i Forsarum. Jag heter Daniel Vramhult och jag bor här tillsammans med min familj. Jag är medlem i Immanuelskyrkan i Jönköping och arbetar också där som pastor. Under december månad kommer vi anordna en adventskalender i Immanuelskyrkan som dels ligger på hemsidan. Du kan gå in där och titta. Och där finns det lite uppdrag man kan göra varje dag. Och dels gör vi en adventskalender där vi flyttar hem till folk och spelar in en liten video. Så som vi gör här och nu. Jag älskar verkligen att elda. Det är en av de saker jag tycker är härligast här i livet. Att få elda både inne och ute. Och kan man dessutom laga mat över elden så är det ännu bättre. Vad tycker jag om att göra för något då? Ja, givetvis elda som kanske framgår. Och så tycker jag om att snickra och greja med huset. Det måste man nästan tycka om man bor i ett gammalt hus. Och så ordna saker med linoljefärg och förundras över den fantastiska ingenjörskonsten i den enkla kakelugnen. Och så tycker jag om att laga mat. Jag tycker om att läsa. Och så tycker jag också om musik. Jag älskar att lyssna på musik och ha ett svagt hjärta, ett svagt öra för jazz. Det är fantastiskt. Nu vill jag läsa i ett bibelord till dig. En hälsning ifrån Lukas i det som vi tillsammans läser i församlingen, den bibelläsningsplan som du kan hitta också på hemsidan. Var gärna med och läs i den. Männen sökte upp Jesus och sa det: Johannes döparen har skickat oss till dig för att fråga om du är den som ska komma eller om vi ska vänta på någon annan. Jesus hade just botat en mängd människor från sjukdomar, plågor och onda andar och gett flera blinda synen tillbaka. Och han svarade: Gå och berätta för Johannes vad ni har sett och hört. Blinda ser, lama går, spetel ska bli rena, döva hör, döda står upp och fattiga har fått ett glädjebud. Så vill jag önska dig en fin dag och hoppas att glädjebudet får nå ditt hjärta. Allt gott!